Hej och hjärtligt välkommen ska du vara till körkortssidan.se. Vi hjälper dig att ta körkortet snabbare, enklare och billigare. Och hjärtligt välkommen ska du också vara till vår nya studio som vi har här nu under de här pandemiveckorna då jag jobbar jättemycket hemifrån. Men vi försöker levla upp videorna så att vi gör en så bra upplevelse som det bara går åt er. Hörrni, innan vi går in på de nya, eller denna veckas 10 stycken körkortsfrågor menar jag, så släppte ju den enorma nyheten den här veckan att nya körkortssidan.se och vår nya app kommer vara på svenska, engelska och arabiska. Alltså du kommer att kunna plugga allting på de här tre språken, och det är ett steg mot vår vision att alla ska kunna ta körkort oavsett förutsättningar, plånbok eller bakgrund. Och jag tänkte bara visa er lite fort här från nyakörkortssidan.se hur det kan se ut på svenska, eller förlåt, på engelska och arabiska. Här kommer du till din elevsida när du har loggat in, men vi ska inte fokusera så mycket på det nu, utan vi ska gå in på kurser, för det är den främsta anledningen till varför du vill bli medlem. Och här kan du filtrera efter kurser och språk. Så att om vi tar till exempel engelska, så har du till exempel körkortsboken på engelska, driving license book. Och så kan du givetvis, om vi går in på tire, så kan du läsa kapitlet tire på engelska, och du kan även lyssna på ljudboken på engelska. Tire. What are the different types of tires? When to use winter tires? Och liksom engelska så finns allt det här på arabiska också. Så att om vi filtrerar på arabiska så har du körkortsboken och steg för steg och teoriprov och vägmärken på engelska och arabiska. Så att om vi går in på deck här så ser ju ni att ni kan plugga på arabiska för er som föredrar det, och ljudboken. Ajalatu sayyara yujadu 'iddatu an. Och det här är otroligt kraftfullt för att göra körkortsteorin tillgänglig för så många fler människor. Men nu ska vi inte gå igenom alla funktioner nu, för det är hur många som helst, utan vi går in på veckans avsnitt utav 10 stycken körkortsfrågor, och jag har förberett ett prov här åt er med 10 stycken frågor, och vi börjar på en gång. Du närmar dig trafiksignalen när den gula trafiksignalen växlar från att blinka till ett fast ljus. Vad ska du göra? Signalen visar snart grönt ljus så jag fortsätter köra. Eller signalen visar snart rött så jag måste stanna. Det är ju så här att när det gula ljuset blinkar, då är det någonting fel med trafiksignalen, och då ska man ju följa vägmärkena om det finns det. Och det finns det ju här. Ser ni att det finns ett väjningspliktsmärke där, och då ska man ge företräde till korsande väg. Men frågan här var ju vad man ska veta göra, för att den går ju från att blinka till att till ett fast ljus, och när den växlar från att blinka till att gå till ett fast ljus så betyder det att trafiksignalen snart kommer att visa rött, så jag måste stanna för att den snart blir röd. Det har varit en lång vinter med mycket snö ute. Just idag hör du inget stänk av slask under bilen när du kör. Vad kan det betyda? Att det är isigt ute, att det är mindre halt ute, eller att snön håller på att smälta. Man pratar ju i körkortsteorin om vilka sinnen som är viktiga för att få information om vad som händer i trafiken runt omkring oss. Så där är ju självklart synen viktigast. En väldigt underskattad sak, det är ju känslan. Alltså vad du känner när du kör bil. Och det här är ju en sån sak som du kan känna när du kör, alltså att det är ganska isigt. Du liksom känner liksom att ytan kanske är lite hårdare eller att bilen förlorar greppet. Och när du inte hör slask heller under bilen, så betyder det ju det att det är isigt ute. Så här är det första alternativet rätt.
Du parkerar bilen en helgfri tisdag klockan 11.00. När ska du senast ha flyttat bilen? P-skylten tycker man om för den betyder att 24 timmars regeln gäller, men den begränsas ju här utav att den bara gäller, eller att man bara får parkera mellan 7 till 18. Och sen är det en huvudledsskylt längst ner, och på huvudled så får man ju inte parkera om det inte finns parkeringsskyltar i det här exemplet som tillåter dig att parkera. Men du får ju bara göra det mellan 7 till 18. Och du parkerar den tisdag klockan 11. Det betyder ju att du måste flytta bilen senast klockan 18. För sen så får för att övrig tid så får du inte parkera. Okej. När du köper bilbarnsskydd ska du kontrollera att produkten är godkänd. Vilken märkning visar att produkten är godkänd? Är det när den är K-märkt, Svanenmärkt, E-märkt eller Sverigemärkt? E-märkning betyder att en produkt är godkänd utav EU och då är den godkänd att användas i alla EU-länder. Och detta gäller för bilbarnsskydd också, så att här är rätt svar E-märkt. Och här har vi en liknande fråga som tidigare. Vad betyder dessa vägmärken? Du får alltid parkera i max 4 timmar. Du får parkera i max 4 timmar åt gången måndag till fredag. Parkeringsförbud övrig tid. Eller du får parkera max 4 timmar åt gången måndag till fredag. På helger är det fritt. Igen, samma sak här. Skillnaden mot innan, det är ju att det här gäller bara i 4 timmar. Så att här får du parkera i max 4 timmar alla dagar i veckan. Mer än så får du inte parkera. Så du får alltid parkera i max 4 timmar är rätt svar. Hur ska du agera när du passerar ett vägarbetsområde? Jag kör på som vanligt men är handlingsberedd. Jag anpassar hastigheten bara om arbetarna jobbar. Eller jag anpassar hastigheten till trafiksituationen. Och här är rätt svar att du kör på som vanligt men är handlingsberedd. För att du ska ju inte bara sänka hastigheten när du inte ser att någon av dig arbetar. Så att du ska alltid vara handlingsberedd i en sån här situation. Och det kan vara bra att faktiskt att sänka hastigheten lite också. Men jag kör på som vanligt men är handlingsberedd. Vad betyder vägmärket? Förbud mot trafik med moped klass 2 eller förbud mot trafik med moped klass 1? Och det här vägmärket betyder att det är förbud mot trafik med moped klass 2. Och moped klass 2 är mopeden som man max får köra i 25 km i timmen med. Moped klass 1 får man köra i max 45 km i timmen. Hur många har vi tagit nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 stycken. Okej. Du ska fortsätta rakt fram när du ser att bilen till vänster vill svänga vänster in på din körbana. Hur ska du agera? Alltså den här bilen. Jag ska ge företräde till bilen enligt svängningsregeln. Bilen har väjningsplikt och ska ge företräde till mig. Eller jag ska ge företräde enligt utfartsregeln. Ni ser ju här, kanske lite otydligt i bilden, att man kör på en huvudled och då har man ju företräde givetvis. Så det här är en jättestor väg. Så att här ska ju bilen, eller här har ju bilen väjningsplikt och ska ge företräde till mig givetvis. Du har precis klarat förarprovet och tagit B-körkort när du hittar din sons EU-moped. Moped klass 1, får du köra den med B-körkort? Och här är det enkla svaret ja, det får du göra. Okej, hur ska du köra i korsningen? Det är bara jag som måste lämna företräde. Jag är skyldig att visa hänsyn när jag kör in i korsningen. Eller jag får köra före alla andra fordon. Eller jag har endast väjningsplikt mot mötande fordon eftersom jag ska svänga vänster. Det här är ju väjningspliktsskylten och den betyder ju om det bara är den som gäller i 99% utav alla fall att man har väjningsplikt mot alla fordon i korsningen. Men det finns faktiskt sällsynta korsningar där den här skylten finns vid varenda
infart i korsningen. Och ni kanske känner igen att det också finns samma sak fast för stoppskylt, där alla infarter i korsningen har en stoppskylt. Och då ska ju alla veta stanna, men här så ska ju alla, då har ju alla väjningsplikt. Och då är det ju faktiskt så att det är ömsesidig hänsyn som gäller. Så att jag är skyldig att visa hänsyn när jag kör in i korsningen. Jag tycker egentligen att det här inte är så bra, för det skapar ju bara förvirring egentligen. Men det är rätt svar i alla fall. Hörrni, då har vi tagit 10 stycken körkortsfrågor. Glöm inte att lyssna på körkortsljudboken. Den finns ju helt gratis på Spotify och där poddar finns. Och glöm inte att ge en tumme upp och prenumerera om du inte redan har gjort det. Till nästa gång, kör försiktigt och håll avståndet.